annars är det lite av den filmen, för jag tror inte det kommer ta oss speciellt lång tid. Men det gör det, det är ju fyra bota som har gjort det. Plan 0. Machine room for the old operator. Was all day over here. That has been totally replaced. Get a company here. As I used to be here. Is it a vårdcentral? Oh, not sånt. There used to be an old diva here, but it has been completely replaced by this one. Första våningen. Kör uppåt. It's more right on this side. Fjärde våningen. I think this key lock is used to hold the door open. Första våningen. Thank you.